till. Det är en kille som man aldrig ser. När han bestämmer preppar telefon. Och flickan sitter där och väntar på. Då kommer hans mamma. Tjua, tjua, god dag, det här är hans mor. Tjua, tjua, som sagt som var, jag kom med detsamma. Min blyge son har sagt ifrån att han inte tror. Sitt jobb på ett plåtslageri. Men särskilt svettig lär han inte bli. Var morgon när de andra kommit dit, så öppnas dörren till plåtslageriet. Då kommer hans mamma. Tjua, tjua, god dag, det här är hans mor. Tjua, tjua, som sagt som var, jag kommer med detsamma. Min blyge son har sagt ifrån att han inte tror.